Politikerna i riksdagen uppfattas ofta som långt borta och svåra att nå. Så vad händer om en politiker flyttar hem till dig och du får bestämma i ett helt dygn? Vi testar det. 8 svenska politiker flyttar hem till 8 svenska ungdomar och hänger med på allt de gör. Välkommen till Makt hos mig. Just idag med Segal från Angered som har gjort ett mycket speciellt val. Just nu befinner jag mig i Göteborgs Angered och jag ska träffa en tjej som heter Segal. Hon brukar låna de här lokalerna för hennes aktiviteter. Jag är på väg in. Det är Segal. Let's go. Nu kör vi. Jag är här för din skull. Jag är här för dig. Har du stått här inne och dansat länge eller? Alltså ett bra tag nu va? Okej. Okay. Okej, okay, du andas nu. Hur kom du hit? Vi landar. Jag tog flyget. Oh shit. Okay. I saw in my hood. Du ville träffa en politiker som var typ väldigt långt ifrån dig och det du har gått igenom. Är det någonting som fortfarande du känner? Alltså jag känner ja, för att det blir som att om jag hade fått en vanlig politiker, en socialdemokrat som hade kommit hem till mig, det har varit mycket att vi nickar åt samma saker och vi håller med och det blir väl mycket klapp på ryggen. Men jag vill ha liksom motsatt, jag vill ha opposite, jag vill skapa mig en bild om liksom vad det som skiljer oss åt och vad vill du egentligen? Men även om det blir en negativ upplevelse, det kommer vara lärorikt ändå. För jag hoppas bara på att kunna få någonting som kommer tillföra något i mitt liv. Mm. Något som kommer stärka mig och min kunskap. Politiken som kommer hem till dig är Mattias Karlsson, Sverigedemokrats gruppledare. Nu är vi Sveriges tredje största parti. Sverigedemokraterna kommer från och med idag att arbeta för att försöka fälla varje regering, varje budgetproposition som ger stöd för ökad invandring utifrån dagens nivåer. Man borde minska invandringen till en nivå som är i paritet med våra grannländer i Danmark och Finland. Första responsen, ge mig det. Okej, okay, det var typ okej. Okay. Alltså, det är det jag frågar efter. Liksom jag satte mig in i det och det kommer ta en stund att smälta det för att jag kommer verkligen träffa honom nu, men det känns exciting. Jasmin! Du hade nog kunnat lära dig minst lika mycket om en politiker från Miljöpartiet eller Moderaterna eller... Ja, jag förstår vad du tänker. Men jag vill gärna komma förbi det här rädslan för att träffa en sverigedemokrat. Jag vill gärna kunna vara lugn inför att träffa en sverigedemokrat. Jag vill gärna veta vad det innebär att träffa en sverigedemokrat. Jag tror inte... Vet du vad det innebär att träffa en sverigedemokrat? Jag vet vad det innebär att träffa en sverigedemokrat. Men har du träffat en sverigedemokrat? Förmodligen har jag träffat en sverigedemokrat dagligen som jag inte vetat om. Jag frågar inte folk om det. Men nu har jag chansen att veta vem det är, Jasmin. Vi ska inte stå och skrika på varandra. Jag vill inte skrika på honom. Jag vill äta bullar med honom. Du vill äta bullar? Jag vill äta bullar med en sverigedemokrat. Ja. Oh, det är ingenting fel på det. Nej. Eller hur? Äta bullar med Fridolin? Visst. Kul. Jättekul. Men äta bullar med Mattias? Hur kan det bli? Jag ska få en sverigedemokrat hem till mig och inte vilken som helst, Mattias Karlsson. Och jag har börjat landa nu i det här att det verkligen händer. Och jag känner, kommer han tycka om mig? Kommer han acceptera mig som jag är liksom? Precis som jag vill acceptera honom som han är. Det är de tankarna som bara bollar runt i mitt huvud just nu.
Med tanke på min bakgrund, jag började i ett ungdomsförbund i ett litet promilleparti, så har jag nog relativt lätt ändå att kunna relatera till människor som känner att de vill kunna påverka mer än vad de gör idag. Det som jag absolut inte klarar mig utan på resan, det är snus och läkerol. Så att, och det är mest nervös för att glömma. Men jag har lite förråd här som jag brukar ta av innan jag sticker. Jag har ju varit politiskt aktiv i 16 år och varit van vid att vara totalt maktlös. Och motarbetad av egentligen allt och alla. Så att jag har väl känt mig som så lite etablissemang som möjligt. Och det är väldigt svårt att någonstans mentalt ställa om till en bild där man ändå är någon form av del av ett maktetablissemang. Jag tänkte att om jag blir politiker då kommer jag kunna förändra världen. Då kommer jag kunna göra en skillnad för människors liv. Jag kommer kunna se till så att alla har det lika bra. Men det var ju naivt. Det var inte så det var egentligen. Egentligen så behöver man ju bli... Om du vill rädda ett liv behöver du bli läkare. Om du vill kunna bygga en maskin som är banbrytande för forskningen, cancer, så behöver du bli ingenjör. Så jag känner en väldig prestationsångest just nu. För jag vill ju inte bli läkare, för jag är inte bra på natur. Men ändå så måste jag ta studenten. Och sen har jag på något sätt lyckats slösa 1600 på en studentmössa. 1600 på en studentmössa som jag kommer använda en gång i mitt liv. En gång i mitt liv kommer jag använda den här studentmössan. Men den är ju fet som fan. Black Jesus. Hallå Mattias. Hej Sigal. Det är jag som heter Sigal. Du visste redan det. Ja, jag visste det. Du kan mitt namn. Jag fått reda på. Kom, nu ska vi hem till mig. Trevligt. Nu ska vi börja leka lite. Så Mattias, välkommen hem till mig. Tack så hemskt mycket. Skorna vid dörren, är du snäll? Jajamän. Det ser ut som att du ska flytta in med den stora väskan. Ja, jag packar alltid lite för mycket. Men sen så blir det ganska lång vecka också. Jag är tvärtom, jag packar alltid för lite. Jaha. Vem är Sigal, tänker du? Vad är hon för slags människa? Mm. Hon är en person som bara slänger grejer på väggen. Saker som inspirerar mig. Den till exempel, trädet. Mm. Att man liksom föds och så växer man. Och sen så blir man liksom som ett träd som liksom tankarna bara flödar. Mm. Och sen så har jag jobbat för UNICEF. Så då har jag den på väggen. Och sen så ritade min kompis den här till mig också. Jag tycker den är väldigt central för att det är liksom början på mitt liv. Det började liksom med krig. Varför bor jag i Sverige? Och så älskar jag mönster, så den hittade jag på Folkteatern i Göteborg. Jag bad om att kunna få den. Satte jag upp den på väggen för jag tyckte den var så jävla snygg. Det känns lite sådär nästan afrikanskt folklormönster eller något. Jag vet inte. Jag tycker man får lite mer maya-indian. Ja, antingen det eller något liksom åt lite reggae. Lite bara geometri helt enkelt. Tycker du om hattar, Mattias? Nej, det kan jag inte säga. Jag har inte emot hattar heller, men jag har liksom ingen relation till hattar överhuvudtaget. Då ska du få testa en hatt här, tycker jag. Okej. Det blir lite så här ett Clockwork Orange på något sätt. Vad tycker du? Jag har svårt att bedöma för mig. Ja, i och för sig. Känns den bra då? Ja, den känns lite liten faktiskt. Ja, jag tog ju en liten solig. Ja. Charlie Chaplin. Ja, knappt. Det är nästan en förolämpning mot Charlie Chaplin att säga att det är Charlie Chaplin. Men, är det det? Jag vet inte. Det är en röd hatt. Jag tror inte att jag kommer göra det till någon del av min outfit så. Inte? Mer permanent. Men det såg snyggt ut på det tycker jag. Det är kul att ha det. Kom igen nu Mattias. Nu tänker jag att vi ska uppleva lite Sigal-kultur. Okej. Okay. Vad det nu än innebär. Varsågod. Tackar. Jag tror att det är viktigt med kultur för att det liksom förenar människor istället för att stänga ute människor. Som segregation eller liksom okunskap. Att man istället förenar människor i något som kan glädja alla. Mm. Vilket är som den här lokalen här, Angeredsteatern. Brukar du gå på mycket teaterföreställningar och så vidare? Nej, inte mycket faktiskt. Jag måste säga att jag känner mig lite
alienerad inför mycket av den moderna kulturen. Hur menar du då? Det gäller mycket den fria teatern, så tycker jag att den är väldigt politiserad. Jag identifierar mig inte med den. Mm. Jag tycker någonstans att den moderna kulturen har tappat lite sin strävan efter liksom allmängiltig skönhet och med djupare värden och så. Sigalla förberett något hon och Mattias ska göra tillsammans. En aktivitet som kanske kommer visa vart de står någonstans när det gäller människor. De ska måla varsin tavla på temat gemenskap. Jag vill att du ska måla någonting som symboliserar gemenskap för dig. Mm. Och jag kommer stå på ena sidan och du får stå på andra sidan. Så får vi visa den för varandra och se vad vi tycker efteråt. Mm. Vad tycker du om det? Det kan vi göra. Okej. Nu kör vi igång. Jag är inte den bästa målaren, men... Du är nog den sämsta. Det är budskapet. Tanken som räknas, som man brukar säga när man har köpt en dålig procent till någon. Är du klar, Mattias? Om det syftar på om det kommer bli värst mycket bättre om jag fortsätter längre så... Nej. Skit i det då. Nu, nej, vi släpper det nu. Jag tycker... Lägg ner. Okej. Okay. Lägg ner. Nej, hallå. Okej, okay, ja, vad ska jag lägga ner då? Ge mig. Du kan ta det. Så. Du börjar först. Okej. Okay. Så ska jag bara få se och så ska du berätta lite kring hur du tänkte när du gjorde den. Absolut. Och sen så gör vi min. Okej. Okay. Okej, okay, din först. Ja, det här är ganska uppenbart vad det är. Det är midsommarafton. När jag tänker gemenskap så tänker jag mycket på just till exempel sådana här tillfällen när det är glädje, människor med olika åldrar som kommer från olika ställen, som har olika rika och fattiga, samlas på ett ställe och deltar gemensamt i någonting tillsammans, i en dans en tradition. Och jag tror att ska man få äkta djupgående gemenskap så är det viktigt att bygga det på traditioner och på sånt som har varit tidigare också. Högtider alltså, så det gemenskap för dig, det är högtider som liksom jul och... Det är inte bara det, men för mig också personligen, så det är de tillfällen jag känner starkast gemenskap med andra. Mm. Jag firar ju midsommar ofta med människor som jag inte känner alls, som är främlingar för mig. Men midsommar, att det är så konkret liksom, det är bra att du fick någonting så billigt, någonting du kunde liksom bara måla upp direkt. När jag tänkte gemenskap, då tänkte jag liksom, hur påverkar gemenskap allihopa? Och vad är det för bild jag får av den? Mm. För jag är ju en humanist. Och här ser vi, det här är världsflaggan för mig. Jag tänkte liksom, min gemenskap sträckte sig över hela jordklotet för mig. För jag känner ju tillhörighet med hela planeten. Jag tycker det är fräscha liksom färgkombinationer. Sen tycker jag att det är en fin tanke du har och en fin vision om att du ska ha en global gemenskap. Men jag tror att gemenskap måste bygga på någonting konkret. Och att det är svårt att utsträcka en gemenskap till att omfatta allt och alla. Det var en ganska tydlig kontrast. Och hennes bild väckte associationet för mig till liksom 70-tals FNL-posters. Så vi ska vi ställa dem bredvid varandra så får vi se. Behöver du hjälp eller? Nej, jag klarar mig. Ja. Sigalla kanske lite mer utopistisk i sin världsåskådning än vad jag är. Jag lägger lite mer fokus på kanske realism och på det som är lite mer här och nu. Jag förväntar mig inte... Jag tror inte att du kommer kunna övertala mig och tänka helt annorlunda om någonting. Och jag förväntar mig inte att jag ska kunna göra det mot dig. Utan det var bara för att få inblick i olika verklighetsuppfattningar. Och jag är tacksam för att du möter mig. Ja, tack för att jag får möta dig också. Måste inte vi alla ta vårt ansvar i... För du vet ju hur världen ser ut idag. Det är krig i Syrien, det är krig, flera krig i olika delar av världen. Det är lika idag som sen andra världskriget. Precis. Och just därför så måste vi... De resurser vi kan avvara efter att vi har betalt för skola, äldreomsorg etc. etc. måste vi använda så effektivt som möjligt så att vi faktiskt hjälper så många som möjligt. Mm. Och det effektiva sättet att hjälpa människor på flykt är inte att ta dem till Sverige, ge dem permanent uppehållstillstånd,
och ge dem en svensk levnadsstandard. Därför att för den summan pengar så hade du kunnat rädda 100 människors liv på plats i krisområdenas närhet. Vi kan inte ge allt till allt som vi tycker är fint och gott. När jag ser över min livssituation och hur jag har hamnat här, liksom, när, som jag har den här krigsbilden på min vägg, liksom, så liksom startade liksom händelseförloppet till att jag hamnade här. Och att jag har ett liv som jag trivs jättebra med här. Och att den möjligheten hade inte kunnat, liksom, det hade inte varit befintlig om inte det vore för att min mamma och min mormor hade fått stadga sig här i Sverige. Och det bara känns så synd att liksom ta ifrån någon annan den möjligheten. Och jag förstår liksom, vi lever utifrån det ekonomiska systemets regler. Vi är bundna, vi är förslavade till dem. Men det blir så svårt att börja se människor som pengasedlar. Och att man sen utifrån det ska avgöra vem som ska liksom få säkerhet och vem som inte får säkerhet. Jag tror inte att mycket av vad jag sa kom igenom. Jag tror att han lyssnade. Men alltså, när man har skapat sig en världsbild och vissa uppfattningar så tycker man ändå att de är på det sättet. Det är väldigt svårt att tänka ifrån nya perspektiv. Så jag tror inte att mycket av det jag sa nådde honom. Okej. Då går jag faktiskt och knyter mig. Ja, hallå. Så gott. Tack så mycket för idag. Ja, tack så mycket. Ja. Vart? Ja, god morgon. God morgon, god morgon. Här har jag gjort i ordning lite frukost. Men du får ju i ordning din egen frukost. Ja, det blir bra. Jag ska sätta mig ner. Den här är, det är till mig då. Mm. Det skulle ganska skönt att snart få bestämma över sitt eget liv igen. Ja, men alltså... Jag tycker att det är tråkigt. Jag tycker du får gärna stanna en dag till om du vill fortsätta att stanna med mitt liv. Ja, ja. Ja, det kan jag tänka mig, ja. Jag har inga ledtrådar om vad vi ska göra idag. Det är ju så att jag gillar att röra på mig. Och jag gillar att prata. Mm. Så det ska vi göra. Jag tror du hade några aningar om vad det skulle kunna betyda. Nej, inte. Nu ska jag typ springa runt och rappa eller något. Rappa? Jag har ingen aning. Vi får se. Varför tror du att jag kan göra sånt? Jag vet inte. Gillar du rap? Nej, det gör jag faktiskt inte. Tror du att jag lyssnar på rap? Det vet jag inte. Mm. Gör du det? Jag lyssnar på allt möjligt faktiskt. Nu lyssnar jag väldigt mycket på Beatles. Man köper hela tanken om kärlek och gemenskap. Fast jag gillar mer Beatles tidigare. När de inte var så hippieaktiga. Inte. Du är mer konservativ. Gillar du konservativ konst? Ja. Hur ser den ut? Hur ser den ut? Det är väl första figurativ. Jag föredrar konst och man kan se vad saker och ting föreställer. Men det är tråkigt tycker jag. Men du kommer inte använda fantasin. Då är fantasin liksom... Eller på något sätt. Då tittar du på tavlan och så bara... Där är ett hus. Där är en bil. Du gillar allt konservativt, Mattias. Ja, så är det nog. Segal tänker söka till scenskolan och har tillsammans med en vän skrivit en pjäs. De ska söka pengar för att sätta upp den och vill att Mattias, som har suttit i riksdagens kulturutskott, kommer med feedback. Gabriel. Här ska vi vara. Okay. Men först värmer de upp med lite improvisation. Hej, hej, hej. Ska jag träffas Mattias? Det här är Mattias. Kan du alfabetet Mattias? Ja, det tror jag. Kan du alfabetet Carmen? Ja, det går bra. Okej, den här leken går ut så här. Jag ska se en bokstav och så vänder jag mig till Carmen. Så måste hon se en mening, improvisera upp en mening eller ett ord som börjar på A, använda det i en mening. Så jag ska ta ett ord, plocka in i en mening. Exakt. Och man får använda hela all utrymme. Okej. Scenen är din. Klarar du av det, Mattias? Klarar du av det, Carmen? Jag vet inte. A. Apelsiner är orangea. B.
Blodapelsiner är en... Nej, fan. Nu, kom igen. Jag tror inte jag går på det här. Jo, men bara kör. Bara kör. Babianer lever på savannen. Vi använder mer utrymme. Kom igen. Du ska ge mig bokstav. Du ska ge mig bokstav. K. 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 Rör dig till armarna. Kom igen, slappna av nu. K. Kanelbullar är bruna. N. N. Niagara är fallet. Okej, det var ett... Fossar över hisnande styr. Se. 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 Se igen. Se. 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 Jag kommer inte på något. Och jag har bokstav. Du har bokstav M. Masvin äter man i Peru. Okej, bra. På en buss. Jag sitter på en buss på väg till vardagen. Lika meningslös som meningsfull, men samtidigt urtråkig. Just nu alltså. Nu den som tråkigast. Bussens passagerare består av vad som till synes kan betraktas som svenskar. Enligt checklistan. Jag är inte svensk. Enligt den alltså. Jag tror faktiskt inte jag vet vad jag är. Ibland identifierar jag mig med den fysiska verkligheten och människorna som omger mig. Men ibland försvinner jag in i min hjärna. Tänker på saker jag inte förstår. Jag förstår ju ingenting. Vem är jag egentligen? Är jag en tjej från förorten? En tjej från Polen? En tjej som är svensk? Är Sverige mitt land? Eller Sverigedemokraternas land? Tack. Vi har bara hunnit skriva lite, så det var bara mer en uppläsning. Ja. Så jag vill ju höra liksom, vad tycker du och tänker om det? Vad är dina tankar kring det? Var det någonting du fastnade för? Eller? Jag tyckte det var intressant. Det var ju ganska politiskt, men också personligt. Men det var ju så... Förlåt, fortsätt. Jag tror också att det ligger ganska väl i linje med dagens kulturpolitiska mål. Vad man vill skydda och så. Så att man vill ju premiera unga tjejer och att ge röst åt förorten och utanförskap och sådär. Så att ni borde nog ha ganska goda chanser. Men alltså, vi försöker ju inte förhålla oss till vad folk efterfrågar eller om det är något... Om det är något... som har fallit folk i intresse att höra oss helt plötsligt. Det är inte där det här växer ifrån. Det här växer ifrån oss själva. Och det var ju väldigt mycket den här ingången i ungvuxen, där fyller 18 och liksom medvetet börjar frågasätta sin omgivning. Liksom. Mm. Allt det där hade redan funnits omkring en så länge. Men det är nu man börjar reflektera kring det. Liksom, vad är utanförskap? Och vad är min plats i det? Liksom, vara ung, liksom, mörkhyad, muslim, allt det där liksom. Och sen samtidigt typ möta människor som inte alls delar samma världsbild. Och så som jag beskrev det i min text, liksom, bussens passagerare var liksom, bestod av liksom, vad som till synes kunde betraktas som svenska i checklistan. Du är svensk, jag är inte svensk, du är snart svensk. Hur kan man assimileras, hur kan man bli svensk? Hur övergår man ifrån att bli någonting? Man formas ju av sin omgivning bara. Och varför ska man liksom sätta olika liksom stämplar på olika saker? Varför kan inte gemenskapen vara inkluderande för alla? Mm. Och det är det jag menar, att så fort vi börjar sätta stämplar på saker och liksom exkludera människor, då förstörs hela gemenskapen. Vi behöver alla, för det finns ingen gemenskap annars. Mm. Men jag hoppas att du har liksom fått en annan... Min ambition var att du skulle kunna motarbeta lite fördomar eller förutfattade meningar. Att du fått känna dig trygg i ett muslimskt hem. Att du har funnit en trygghet i det. Så att vi båda har kunnat komma ifrån rädslan. Läget? Det är bra. Hur mår du? Cigarr.
Mattias. Hej, hej. Kul att träffas. Hej, hej. Eran tid, eran underbara resa har kommit till ett slut. Det är bara jag som kommer att förstöra till lite. Men innan jag låter det gå era separata vägar, vi måste såklart prata lite. Mattias, vad känner du att du kommer ta med dig från det här mötet med Sigal? Det har varit kul faktiskt och intressant. Jätteroligt att träffa Sigal och hennes syster. På många sätt har det också motsvarat mina förväntningar. Jag förstod att vi skulle ha delvis olika politiska utgångspunkter och att det var en del av som syftes med att vi skulle träffas. Och det var intressant, tycker vi har haft givande diskussioner om det. Okej, men Mattias, tack så mycket för att du var med. Ja, uppskattade det väldigt mycket. Jag ska släppa iväg dig. Jag vet att du är upptagen, mycket saker att göra. Sigal, jag har också mycket saker nej, att göra. Nej, du ska hänga kvar och chilla med mig. Aha, vi ska okay. prata lite. Vi ska chatta lite. Okej. Okay. Hej då, Sigal. Hej då, Mattias. Goodbye. Hej då. Sigal, berätta. Det är bara du och jag nu. Ja. Mattias har åkt. Det har gått som jag trodde att det skulle gå faktiskt. Jag gick in med inställningen att jag vill bara lära mig någonting. Och jag har lärt mig rätt mycket av honom. Hur han ser på hans syn om ett mångkulturellt samhälle. Jag var in med inställningen att jag skulle kunna tillföra någonting mer hos honom. Sen, jag hade inga mål eller ambitioner om att förändra honom på något sätt. Jag hade en förhoppning om att hans fördom eller att han skulle bli mer bekväm i att vara i mångkulturella områden. Men jag trodde inte att han skulle börja tycka om dem helt plötsligt. Det var inte, alltså jag är inte naiv. Men jag hoppas inte att folk tolkar det jag har gjort fel, att jag är någon SD-sympatisör eller någonting. Utan jag har bara gått in i det här liksom, helhjärtat mig själv. Jag kan inte stå till svars för någon annan, jag kan bara stå till svars för mig själv. Och jag ville träffa någon som skulle lära mig någonting. Men jag vill bara säga till dig, jag är bara väldigt glad, jag är väldigt stolt över att du har verkligen antagit den här utmaningen. Så jag antar att vi får kramas nu och... Vi får kramas. Vi lär synas eller höra sen. Jag hoppas det. Jag ska ta flyget eller tåget så vi kollar någonstans till... Tillbaka till Stockholm. Bye bye. Bye bye. Go back to your hood! Vill du se förra avsnittet? Klicka här. Vill du se efter snacket? Klicka här. Vill du prenumerera på den här kanalen? Klicka här.